Joel Granfors, debutsäsongen i internationell formelbil avslutad här på Brands Hatch. Det blir fyra totalt i det brittiska Formel 4-mästerskapet. Berätta om den här säsongen. Jo, det har varit en väldigt lärorik säsong här. Jag känner att jag har lärt mig extremt mycket. Jag tror jag nästan lärt mig mer nu bara på en säsong. Jag har lärt mig genom hela min karriär. Så att det är så mycket att ta med sig härifrån. Och känner att jag har bra speed här. Och ja, taggad för nästa säsong. Du avslutar ju säsongen med en seger. 8 pallplatser på 30 körda race. 29 körda race för dig eftersom att du tyvärr inte kom till start i det sista loppet för året här. Vad skulle du lyfta fram som höjdpunkten under 2021? Jo, men jag hade ett bra race på Fraxen där jag tog min första vinst och ända den här säsongen. Men jag tycker ändå att Nockel är höjdpunkten då, som satt i bra kval P2 någon hundradel efter pole position här. Och kom tvåa i både race 1 och race 3. Så jag tror det är nog min höjdpunkt på säsongen. Berätta ändå om det där segerloppet på Thruxton, din första internationella seger under din första säsong som sagt i internationell bil. Det måste ändå vara en känsla som består när man ska summera saker och ting. Och ja, det var ju från tionde ruta med i reverse griden då, så att det gjorde en bra uppkörning och lyckades ta mig upp då till första platsen och ja, med mycket racing med de andra förarna. Så. Hur skulle du säga att det har varit att tävla här på de brittiska öarna som en del av det berömda BTCC-paketet? Jo, men det är otroligt mycket publik här. Jag har aldrig sett så mycket publik i mina verkliga ögon då. Jag har sett på TV såklart, men ja, det är så engagerad publik här med. Det är liksom motsportens mecka som de kallar det här. Och ja, det är otroligt bra stämning. Så. Berätta om arbetet med teamet. Det är första gången som du kör för någonting annat än det egna familjeteamet Granfors Racing här hos Fortech Motorsport. Berätta om samarbetet här och lärdomarna som har dragits. Jo, men det är som sagt, det är min första säsong då, utomlands då, och med ett annat team. Annars har jag haft farsan som mekoingenjör, så att ja, men det är ändå bra att man får testa något nytt här nu, och jag känner att ja, jag vet att allting funkar nu, och ja, det är lite skillnad från Grand Force Racing som vi har i Sverige då. Så att, ja. Vad skulle du säga har varit det allra svåraste i steget till brittiska Formel 4 och internationell racing den här säsongen? Jo, men det är ju nya banor här. Det är banor man bara sett på TV egentligen. Så att det är ju helt nytt varje gång man kommer hit. Och annan bil. Det är ju ja, helt annan körsel mot Nordicen och Aquila som jag är van med i Sverige. Men ja, lyckas ändå ändra lite grann på min körstil för att få den lite bättre till bilen. Så. It's been an interesting year. It's obviously he's been having to learn all the circuits. And that's not easy in the first year. So. But what Joel has got, he's got a lot of natural ability, and that's really will take him forward into the future. I think it was a little bit difficult at the start of the season, but he's just got stronger and stronger. And I think in the future, he'll blossom and he'll go forward because he's got really good natural ability, and he's got good speed now. And moving forward, I think he'll be very strong. Whatever he does next year, he'll be very strong.